Jag kommer ihåg när jag var ung och man började resa ut i världen själv. Med tågluffarkortet upptäckte man då Europa. Det man också upptäckte var de här gatuskojarna som stod där. Och ett trick som redan då var stort, det var att man hade till exempel 3 stycken kort, varav ett var svart, 2 röda, och så blandades det så här och så skulle man satsa pengar på vad det svarta var. Och det var alltid någon kille som vann pengar först och så tyckte man det här verkar ju helt säkert, och så satsar man och så förlorar man. Det där är ett klassiskt trick, men det finns fortfarande kvar. Ja, och det är inte bara gatuskojarna som har hög säsong nu på sommaren, utan även ficktjuvarna. Och nu tänkte vi att vi skulle hjälpa er att skydda er mot olika sådana här tjuverier och tricks. Och till vår hjälp har vi då illusionisten John Howdy och ficktjuvsexperten Bob Arno. Hej. Välkomna hit. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Mm. Tack, tack. Du ska visa det här klassiska tricket jag pratade om. Nej, som fortfarande lever. Ficktjuveri och allting det här, det handlar ju om vilseledning på alla möjliga sätt, va? Det här har ju de flesta förmodligen sett ute på gatorna i Stockholm eller i större städer och så vidare. Det här är det kanske treskalspelet egentligen, va? Det har vi sett också i Fångarna på fortet och såna grejer. De olika man ska försöka. Man lägger över så ska man flytta runt de här och sen ska man försöka gissa var den här ligger. Och det ser ju som en bra grej egentligen, för man kommer dit, ser en person som sitter med en sedelbunt och någon går fram och bettar, en del bettar på de här grejerna när de flyttar runt de här, och man ser att den ligger till och med här under, och någon bettar 500 kronor, för det är oftast höga valörer, och de bettar 500 kronor på den här, och du säger, han är inte klok, han är ju dum i huvudet, jag är mycket smartare. Och då går du fram och bettar, och sen så upptäcker du sen, då finns det inte kvar under den heller. Det här är originalt egentligen, det finns olika sätt att göra det här på. Men innan de gör det så är det någon som går och bettar. Ja. Och vinner. Ja, och jag såg ju också att den låg där. Exakt. Så jag bettar nästa gång. Exakt. För då tänker man så här att om han vann så kan jag också vinna. Det är ju enkelt det här. Men det är det att de är ju tillsammans med den som spelar här. Va? Och det är inte bara en person. Utan de kan vara, hur många är de? Det kan vara uppe 8-10 stycken ungefär, tror jag, som ligger runt om där. Som också ramar in folk och får dem att komma nära. Och de hetsar dem också. Kom igen, satsa. Du kan göra det här. Jag måste fråga en sak här. Mm. Jobbar du lite grann på sidan med det här? Jag tycker att de här har använts väldigt länge. Ja, de har använts länge, precis. Exakt. Det här är faktiskt av polisen beslagtagna tändsticksaskar. Utav så de har varit ute på gatorna. Exakt, va? De ser ju ut lite grann. Man ser att de är väldigt använda, väldigt vältejpade och så vidare. Mm. Så att säga. De här är lite mer snyggare till exempel. En annan variant som man använder sig av. Återigen, så här, det är en bluff. Va? Du kan inte vinna på det här. Nej. Om du vinner så gör de det för att de ska hetsa dig att du ska, ja men double or nothing säger dubbelt upp. Man kan alltså inte vinna det här. Det är det du säger. Man kan förlora tusentals kronor. Om inte de vill. Ja. Och jag vet när vi hade klipper när jag var i Paris här. Och jag gick efter gatan, det stod 8 stycken. Så stod med de här skivorna. Ja. Och de drog in, alltså det var så här 50 euro hela tiden som bara smackade in hela tiden. Och folk stod där och förlorade men hela reskassan. Innan vi tittar på den, kan du inte visa? Den här grejen, ja precis. Ja, men det här är ganska, jag flyttar undan den här grejen. Pengar, ta fram dem först. Cash först. Upfront, ja precis. Du får det här gör jag aldrig. Det här är aldrig. Men grejen är den, antingen så de brukar oftast lägga det på sådana här grejer, till exempel en papper, som kartongen liknande och så vidare. Så har de här, och det här är ju jätteenkelt. Det ser ju så otroligt enkelt ut, va. Du har 3 stycken skivor. En har en vit liten fläck. Du ska bara följa efter den här, va. Följ efter den här hela tiden. Nu gör det så enkelt som de gör ju mer raffinerat naturligtvis. Men om du hänger med mig här nu, gör så att jag lägger de här så. Va? Nu ska det inte egentligen vara en större problem. Jag kan till och med visa dig att här ligger inte de här, va? Eller hur? Nej. Precis. Och du satsar dina 500 kronor. Precis, exakt. Och då finns det ju inte där. Nej. Därför att jag har ju naturligtvis gjort flyttade deport. Och det här är ett av de knepen. En annan knep är det att om du verkligen vet att det här är din grej, va? Du satsar på det här, du tänker det hela och du vill inte förlora. Då kommer medhjälparen in och kastar fram sina 500 kronor och vänder på den och vinner pengar. Jaha, innan jag hinner. Innan du hinner ens reagera. Ja. På så vis. Bör vi inte alla någon gång ha förlorat så att vi lär oss att vi är dumma? Ja, men på något sätt så jag vet inte vad det där är för något. Men vi är giriga. Vi ser en möjlighet att kunna snabbt tjäna pengar. För det handlar om 500 kronor. Och du ser hur korkade folk är. Och du kan till och med vinna en gång. Tycker det här var jätteenkelt, va? Men jag såg ju ett ungt par i Amsterdam en gång där han spelade och förlorade hela reskassan på några minuter. Ja, det går för det är som du säger, det är höga så man kan en svensk hundring ingenting. Utan och går du med en familj till exempel, då, i och med att de är så många. Ja, exakt, de är så många så gör de. Men jag också, är så naiv så jag tror faktiskt att man skulle kunna vinna på det här, men menar du? Nej, det har inte en chans. Om inte de vill. Men du blev själv jagad av såna här gatutricksare. Ja, det blev flera gånger, för jag tycker det är så kul att ställa mig. Jag är ganska stor och syns, så att säga. De gillar ju inte om man står bara tittar på. Då vill de att du antingen bettar eller så går du härifrån. Så kommer någon sån här kille in utifrån. De har ju spejare utanför för att kolla polisen och sånt där.
Och då kommer de in och bara så här, go, go, säger de. Va? Mm. Och så här. Men jag ställde mig upp och jag skulle bara kolla. Så jag ställde mig bredvid en av deras medier och sa så här, I'm just gonna film him, sa jag. Och så ställde jag mig upp och så började filma. Bara för att se hur lång tid det tar innan han reagerar. Det tog ju bara ett par sekunder. Ja. Ska vi titta på det? Ja, det kan vi göra, absolut. Mm. Mister, I know. I know. Yes. Hey, I know. Hey, no, I'm taking a picture. No, no, go, go. There. No, no. There. Why? Why? Can I take a picture of that store? Oh. What is that? Alula Blanche. Mister, what is that? Tell me, what is that? This one, this. Det där gillar de inte att bli avslöjade. Nej, verkligen inte. Händer att polisen också kommer åt dem? Ja, det är klart. Att det är ju därför de har såna här grejer. Det här är ju till exempel en tändsticksask som de har tejpat ihop. Det kan de bara snabbt slänga iväg. Och så ber de, kan de ta någon ny grej och använda sig. De här är också ganska enkla att få tag på. Va? Så att, fort bort och så sen pengarna in i fickan. Fort som tusan. Så här. I det här fallet faktiskt i Paris. Så började jag dividera ganska mycket. Men de gillar inte att jag står och hjälpte de här turisterna. Men jag har förlorat 250 euro här. Ja, men gör inte, spelar ingen mer. Och de bara, this is my living, säger de. Så, ja, men gör ett decent jobb, tyckte jag. Istället, va? Men det gillar de inte. Så då var det en av de här killarna som kom fram. Och så ställde han sig framför mig och säger, look. Och så pekade han sig och så hade han en kniv här bak. Nej. Och då fattade jag, okej, okay, jag backar. Okay. Jag är också med. Men det som förvånar mig lite grann är att folk fortfarande går på det. Ja, nej, jag hade ingen kniv tyvärr. Det som förvånar att det här är så gammalt trick. Ja! Det har ju funnits, vi har ju sett det i 40 år. Ändå går folk på det. Ja, hela tiden. Men det är, vi är giriga, vi är människor. Vi vill ha ett snabbt valuta för pengarna, så att säga. Vi ser, oj, det här är ju så enkelt. Vi tar ju alla chanser, va? Det finns ju sådana här kastrulliger som åker runt här i olika städer också. De har en ursäkt att de ska åka till... Oj, jag säljer dyra, exklusiva köksredskap från Italien. Så jag ska nu tillbaka till Italien och åka med flyget. Och jag kan inte ta med de här, det är prover. Och de här är värt 20 000 kronor. Du kan få köpa dem för 1000 kronor. Mm. Oj, tänker du, vilken deal, tänker du? Jag tjänar 19 000 spänn på supergrejer. Och så köper de här grejer, så är de borta, va? Mm. Men upplever ni att det här med gatuskojeri och ficktjuvar så ökar? Vad säger du, Bob? Det är en bra fråga, därför att den är jättesvår att besvara. Mm. Därför att procentuellt så går det upp på vissa platser. Det är som en ballong. Man trycker på den och polisen kommer in, säkerhetsvakter jobbar, till exempel nattklubbar där det var väldigt aktuellt för några år sedan. Och när de pressar den där ballongen, då händer det någon annanstans, på restauranger eller hotellobbys och liknande. Så att det ökar, men inte de riktigt duktiga ficktjuvarna. Men den här mellanklassen, väskryckare, sno en telefon rakt ifrån handen. Allt det där har en katastrofal ökning. Mm. Men det här med psykologiskt, varför folk blir offer. Man har ju gjort prover på barn, typ 2 år gamla, som sitter i en liten lekhage. Och då, eller 3 år, säger du får den här leksaken nu. Men du får dubbelt så mycket om du väntar någon tid. De vill ha det med en gång. Alla, vi är som djur, vi vill ha det nu. Mm. Lätt. Det gäller att inte vara för girig. Bob och John, tack så hemskt mycket för att ni fick komma hit och lära oss mer. Istället för att satsa så kan man säga så här, det är bättre att ge de här pengarna till någon tiggare i så fall. Ja, men det är bra. I så fall. Det var ett värdefullt tips. Ja.